att han inte har lagt på honom. Åh nej, vad synd om Men då? DC. Alltså att han skulle komma. Alltså, Då backade han, men då såg han inte att bordskanten var det. Då föll han ner. Alex, du borde berätta vilka AC och DC är. Bandet AC/DC. Han köpte 2 kattungar för typ hur länge sedan var det? Ja, typ 3 eller 4 dagar sedan. Det är nice. Kobe. Vänta. KB. Bakom. Ja då! KB en headshot. Now team tag. Titta, alla de här har blivit invitade till Fnatic och Elvis. Och sen det kan. Alltså jag fick förfrågan om jag ville vara med i Fnatic. Åh, blöt! Skämmet! Vi fick en bortback! We got the bot burst! Guys! Gonna be like... Yes! Jag ska bli det back. Nej! Du får inte bli bortback! Yes! Kom du inte på något bättre? Det var det... Hatkommentarer. Hashtag hate-kommentar. De som kollar på den här videon kommer kommentera och bara hata. Planta. Men ruscha. Planta. Stanna inte. Planta. Nu ruschar du bara. Bara ruscha inte så att inte stoppa. Va? Ruscha. Vadå? Ja, lite rush. Vadå ruscha? Okej, jag ruschar nu då. Men alltså. Ja, det är Juan Dig. Jag har ett popcornglass idag. Popcornglass? Ja, det smakar skitgött. Det smakar som smör och så. Jet. Then go! Oh fuck! Det var mina... Oh what? Hej då! Oh team! Men det går här! Nej, vi håller här. Vi ställer oss här och väntar tills han kommer. Du räddade fri. I'm a superhero! Ja! I'm a superhero! Men du ser väl han? Jag ser Alex! Alltså jag är nog en tjeckorre. Jag är ingen ekorre. Jag är inget tjeckorre. Jag är en skäckorre. Nej, det var jag som det var den jag sköt på. Hade. Kobi. Alltså, vad gör du? Det är skitmånga här, Alex! Alex sås! Skäckare! Alex, jag blir knivad! Oh shit, Alex! Jag är sen! Oh my god! Vad händer? Jesus Christ! Nej! När får du? Vad händer? Vad hände, Alex? Alltså, du har så tur. Vad var det? Jag spelade inte in! Nej, spelar du inte in?
Jo, det gjorde jag faktiskt. Oh my god! Film. Alex! Vad hände? Men Alex! Alex! Vad var det? Vad var det här? Det där kanske inte så skitsnyggt ut. Man har ju aldrig gjort något sånt liknande snyggt. Och i farten! Ett igelskott eller ett igelskott åker inte ens rakt när man springer. Och, jag är nöjd allvarligt. Tjena allesammans, tack för att ni tittade på denna video. Hoppas att ni gillade den och prenumerera om ni inte redan gör det. Det här var liten, vad ska man säga, liten funny moment, men det var bara på en match. Men som ni kanske har sett så har jag inte lagt ut några videos på länge. Eller ja, det var en liten stund sedan, men alltså nu är det sommarlov och jag kommer mest göra massa andra saker, så jag vet inte om det kommer komma allt mycket videos under sommaren, men någon hoppas jag kommer komma ut. Ja. Men hoppas att ni gillade denna och prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi i nästa video. Hej då!